Nu ska vi berätta om landskapet Gästrikland. Gästrikland börjar i stora barrskogar. Större delen av Gästrikland består av stora lerslätter med skogar runt om. Dalaälven, Storsjön och många andra sjöar finns i landskapet. Furuviksparken är en av Sveriges största nöjesparker. Det finns cirka 70 djurarter. Furuvik har många djur- och nöjesparker som har många besökare varje år. I Sandviken tillverkar man bergsborrar av specialstål. Carl Peter Waldenström som år 1908 såg till att varje landskap fick en egen landskapsblomma. Det blev ett eget landskap på 1300-talet. Tidigare var det en del av Uppland. Gästriklands landskapsblomma heter liljekonvalj. Gästriklands landskapsdjur är tjäder. Det var vår berättelse om Gästrikland.